Hey, welcome tillbaka. Det här är 2.2 algebraiska uttryck, sidan 64 till 67 om du vill hänga med. Handlar om, som sagt, algebraiska uttryck. Och under, när vi pratar om algebraiska uttryck, vi pratar naturligtvis om hur man tecknar de algebraiska uttryck. Men innan jag går där, jag ska berätta lite grann om algebraiska uttryck. Till exempel, vi har ju numeriska uttryck innan, så om jag har bara tre, det är ett uttryck också, men det här är numeriska uttryck. Men om jag har 3x, då har vi en algebraisk uttryck. 3 här heter konstant. Det betyder den ändrar inte. Okej, här är det x, här heter det variabel. Trean där heter konstant. Nej. Konstant koefficient. Okej. Så konstant koefficient kan du bara kalla om den är tillsammans med en variabel. Men annars säger vi bara konstant om det är ensam. Okay. Så till exempel, jag har 3x är där med 5. Den här är konstant, men den här är 3 där är konstant variabel. Är konstant koefficient. Och x är ju variabel. Okej? Så den här som vi kallas för algebraiska uttryck. Algebraiska uttryck är ett sätt för att förkorta eller förenkla vardagen. Många säger att ja, jag tycker inte om att men man har använt det. Till exempel, hur många gånger har du varit i ditt hemland? Ja, säger och frågar dem. Ja, kanske x antal gånger. Det betyder att man inte är säker. Man har varit där många gånger, men kommer inte ihåg hur många gånger, så säger man x antal gånger. Då säger man så. Okej. Ska vi titta på teckna algebraiska uttryck. Till exempel, jag har en rektangel här som har basen som är 3x och sen höjden som är x. Så säger jag omkretsen på den, vet jag att omkretsen på en rektangel är 2 basen och därmed 2 höjden. Så då har jag skulle skriva här. Omkretsen blir 2 multiplicerat med basen är 3x. Och därmed 2 multiplicerat med höjden är ju x. Så har vi 6x. Och därmed 2x. Man kan addera när de är lika redan. Så alltså de har samma x där. Så jag kan addera den 8x. Så kan jag skriva här 8x. Okej. Ett annat exempel då, till exempel jag gick till Willis till exempel, så ser jag att det är melon kostar 14 kronor per kilo. Och sen apelsin så har jag det kostar 30 kronor per kilogram, eller 32. Okej, så om jag skulle köpa den, min kostnad, om jag ska betala vad jag har köpt, så betalar jag 14 kronor per kilo, hur många kilo jag ska köpa, och sen addera med 30 i, säger jag, därför de inte lika. Okej, okay. Så den här är vår uttryck för kostnaden. 14x är därmed 30y. Vill ni använda m och a, det är också okej. Okay. Så är vi 14 melon och sen 30 apelsiner. Okej. Okay.
Och sen vi kan naturligtvis värdet av ett uttryck också kan vi titta. Till exempel, vi har ju sagt till den här innan. Vi går tillbaka här. Så säger jag att hitta omkretsen om x är lika med 4, säger jag. Så skriver jag här 8 multiplicera med här. Här är ju multiplikation om ingen emellan, som jag sa innan. Så 8 multiplicerar med 4 istället. Så x blev 4. Så har vi 32. Om det är centimeter, så 32 centimeter. Det är den som heter värdet på ett uttryck. Men den som vi har använt här innan, så har vi, om jag skulle köpa 10 kilo här, melon, de är goda, så jag vill köpa 10 kilo. Och sen apelsiner, de är lite dyrare, så köper jag bara 5 kilo. Så mitt värde på den är ju 140, addera med 150. Så har jag 200, måste jag betala 290 kronor. Det är den som heter värdet på ett uttryck. Så om du känner dig redo så går du till sidan 64 till 67. Du ska göra uppgifterna 19 till 45. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!